Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Kör! Invändigt 1, Russell Costa Shorta galopperar, gör 2, Digital Globe. Här kommer 4, Deliver. Galopp 3, Princess KM, 4, Deliver för 5, Dark Roadster. Invändigt 1, Russell Costa Shorta, paret bakom 8, Boudidly, 11, Heads Down. Diskvalificerad nummer 2, Digital Globe, Rickard N. Skoglund, samt nummer 3, Princess Kim, Truls Andersson. 500 meter med 4 delivery i ledningen, kilometertiden 1.21. Ryggar upp även för 1, Russell Costa Shorta, 2 i andra spår då, 7, Diana Sett. 4, Deliver, 11, Heads Down, paret bakom 5. Diskvalificerad nummer 1, Russell Costa Shorta, Emilia Leo. Bakom tätduon 5, Dark Roadster, 7, Diana Sett. Galopp nu även för 6, Fire of Noah. En kilometer tid med 4, Deliver i ledningen, 1.18. 3 på innen, 8, Boudidly. Lucka till 9, Will I Am. 6, Fire of Noah har funnit benen igen. Mycket långt ner till 10, pappa Johnny Silse. 12, Imperius Elegance. Ledande 4, Deliver med 11, Heads Down på utsidan. Paret bakom 5, Dark Roadster. 7, Diana Sett. Paret bakom 9, Will I Am. 8, Boudidly. Galoppen 6, Fire of Noah. 11, Heads Down lägger press på ledande 4, Deliver. Där bakom i andra spår 7, Diana Sett. Ekipagen med 500 meter till mål in i svängen. Deliver med 11, Heads Down utvändigt. Tredje 7, Diana Sett. I dennes rygg 5, Dark Roads. Diskvalificerad nummer 6, Fire of Noah, Niklas Westerholm. 4, Deliver, 11, Heads Down. Attacken bit ut i banan nu från 7, Diana Sett. De här är i utgången av svängen. 7, Diana Sett. Gott gående sen bit ut invändigt. 4, Deliver. 4, Deliver. 7, Diana Sett. 4, Deliver. 7, Diana Sett. Där bakom 9, Will I Am. De är här den sista biten in mot mål. Deliver eller Diana Sett. Diana Sett. Två nummer 4, Deliver, och 3, nummer 9, Will I Am. Ordningsföljden 7, 4 och 9. Och Daniel Redén avslutar för sin del tävlingarna här på Romme med en dubbelseger. Diana Sett, vad säger vi om henne då? Ja, men hon är väldigt opolerad och lite vinglig och har inte förstått vad hon ska göra, men det var bra gjort ändå. Alltså, jag trodde jag skulle blåsa i vagnen ett tag. Det blåser ganska rejält. Det är så? Ja, så att det var bra gjort. Jämför insatsen i kvalet med det hon gjorde idag då?
Han var lite finare i kvalet, det tror jag. Varför vet jag inte, om hon var på lite surtumör idag när det blåste så mycket. Men det är en väldigt fin häst och hon är ju syster med Intotosund, så att de påminner väldigt mycket om varandra. Så det blir nog bra i framtiden. Hur vill du sammanfatta dagen då? Två segrar, sen satt väl lite fast invändigt med den där nya jänken. Ja, jag är faktiskt mest nöjd med treåringen idag som satt fast faktiskt. För han var rent ut sagt konstig på Umeå senast, och idag var det en helt ny häst och han skötte sig på perfekt sätt. Så det tar jag med mig mest idag. Håll i ratten hemåt då. Tack! Diana Sett som är uppfödd av Brixton Medical AB. Det är Stall Sett som äger Daniel Redén, tränar och körde till segern. Vinnaroddset på Diana Sett 1,81. Platserna Diana Sett 1,29. Deliver 2,86. Will I Am 9,35. Vinnaroddset 1,81.